Svänger runt och jobbar. Utlution, där kommer man ifrån och Vi har glömt att hälsa alla lyssnare på Sportbaren och behållning välkommen till Visby. Tack! Till minst 3-2. Precis. Bra Boba! Se vad som händer här bakom. Inte punkten framför. Där kommer det bra. Såg ni vem som gjorde målet? Jag tror det var Blöjklund, va? Vi får kolla på statsen sen, men det är så färdigt. Nu jobbar vi på. Hej då, Ulrik! Säta! Var det varit kvar igen nu? Och till ribban och Lindström. Där vet jag när de fick en chans. Så kom den i ribban. Ja, det är sant, men jag tror inte att det var långt till pucken där. Och sant, Niklas. Nej, inte på ribben, men jag tänker på det signalen. Nej, han vill dra. Där kommer Seilis. Han får det inte sent. Här kommer skottet. Nej, det gör det. Han bara höjer klubban. Börjar om. Där, nu har de bra spel. Nu kan det bli ytterst nära Magnus Nilsson hade gått in där. Och där kommer och just det där att man gillar handboll.
sätt fart. Inbrada kommer med räddning igen. Goran Larsson! Alltså Johan Larsson. Bra intensitet tycker jag. Bra fart. Lite slarviga avslut. Jag hade några 3 mot 1. Jag hade kunnat haft ett par gånger. Fantastiskt målspel. Håller med dig Johan, har varit formidabel. Jättebra serie Sven, jag håller verkligen med dig. Har du varit med om något liknande med så här tv-sändningar och så vidare? Eller är det första gången? Ja, för mig är det första gången. Jag tycker jag någon förföljd på TV. Kom igen Hudik! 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 Precis, och Fredrik Johansson har tagit sin timeout nu. Helt rätt. Och nu kan man säga att nu är han aktiv. Han var inte så aktiv i den första timeouten som visste man tog. Men ja, det har förändrats nu. Men å andra sidan här så får Visby Roma sin timeout nu som de tog tidigare. Ja. Så att, men det var inte så dumt när Richard. Nej, det var det inte. Och det var förmodligen det Visby Roma behövde. Ja. Jag undrar hur länge det dröjer innan Fredrik Johansson tar ut. Ja, det är det nu. Jag tycker redan han kommer här. 6 man. Ja, på isen. Ja, de har varit 6 hela tiden, men det är 6 utespelare. Tack. Ja. Nu täcker vi då. 17:38. Kom igen då gumman. Det här ska bli drama. Det är drama. 3-2 står det. Och vad är det nu då? Michael Nilsson där. Tappar Hudik. Ska vi se om vi kan få något ordnat spel. Jonathan är in och så kommer. Could it be Vem kunde ana det? Vi kommer inte ana det.